Det blev 2-3 sidan 49 och 45. Vi får in start nummer 150 och då är dörren på Tamagotchi. Start nummer 106, Mendeli Åkerberg håller sig beredd. Vi kan också tala om att kafeterian kommer att flytta ner till härligheten av ridbanan. Därför att det är översvämning i klubbstugan som då kafeterian. Alltså kapitären kommer att flytta ner till successivt och flytta ner till banan här. Teodora, du är välkommen och varsågod och dit. Yeah.